Klockan är nu 3:14. Telefonkonserten fortsätter. Var är mamma? Hon går i skolan. Var är pappa? Han jobbar. Jumpa bunten med alla pengar, alla fem. Borta! Vad är det med dig? Du kan väl följa med till vebon och leka? Det börjar snart regna. Man blir kall och våt om man sitter så där. Jag har inte tagit några tidningar. Johan och Maria, ni kan väl komma hit och hjälpa mig med lakanen. Vi spelar kort, ser du väl? Springer. Ligger. Johan och Maria, kom ni, är ni gulliga. Jag ska gå lugnt. Håller ni på med egentligen, Maria? Spela kort!
hela eftermiddagen. Hörru du, skulle inte du sträcka lakan? Jo, det skulle jag. Hänger du med? Ja då. Vad är det för slags kortspel ni spelar? Och vi lär de dövas teckenspråk. Varför det? Ja, men det finns döva i vårt plugg. Ja, visst ja. Är det svårt? Nej, det är inte alls svårt. Jag får se. Där. Bil. Ja, det var enkelt. Det här då? Springa. Nej. Cykla. Ja. Det här. Fågel. Nej. Nej, det kan jag inte vara svårt. Flygplan. Ja, kan man säga meningar också? Ja, klart man kan. Ska jag säga då? Det kan jag. Nej, det förstår jag inte. Vad svårt. Det var för svårt. Kom nu, går vi och äter. Nu över till 59an, ja. Nej, 59an sa jag. Ja, just det, ja. 59an, ja. Ja, jag väntar. Va? Mina tidningar. Var är de? Tidningar? Har ni tappat en tidning? Va? Nej, men vad vill ni då? Det har jag ju sagt. Jag vill ha mina tidningar. Ja, så tidningar. Ja, jag förstår. Ja, jag tror inte att det här är rätta stället att leta tidningar. Det har inte kommit in några. Jag vet inte. Ja, just det. 1-59, ja. Men kom fort. Vi hade mycket bråttom. Ja, alltså ni vet det. Ja, men det var ju bra. Du är ju överens då. Ja. De tog dem. Ja. Ungarna tog dem. Är ni kvar här än? Det var telefon till ÖK från HK. Jaha, nej, varsågod. Ta den här och håll kontakten. Så tar jag det här inne. God dag då. Då. Var det ungar som tog tidningar från er? Ja. Vad då för sorts tidningar? Aspiranter kan gärna raska på där. Kom in till mig sen. Vi har inte tid med vad som helst här inte. Ja. Ett ögonblick bara. Vilka tidningar var det alltså? Det talar jag inte om. Va? Det talar jag icke om. Självklart. Ja, men ni måste väl veta vad det var för tidningar. Var det något särskilt med dem? Nej, det var det inte. Det var ingenting med dem. Det var ju bara mina tidningar som jag ska ha. Som de inte fick ta. Finn dem! Självklart. Självklart. Och vad heter du? Var bor du? Det gör jag inte. Jag bor ingenstans. Men jag heter ingenting. Ni kan i alla fall inte hitta dem åt mig så. Ja, men Susanne. Inte ska du väl ha katten på tallriken? Vem tror du vill äta på den? Gå och hämta den ny. Åh, ska jag få så fin teckning? Jag vill inte ha. Vadå? Det är skinn på korven. Skinn på korven? Nej, det är ingen skinn på korven. Ät. Du kan väl titta på det här. Lars ville ju det. Åh, har de fått så mycket tidningar? Det var duktigt. Vad är det? 100 kronor? Det är en stor resa, men det kan väl inte räcka till Åland? Jag äter på korven. Nu går jag. Han går till bilen. Ja, låt det vara.
Ja, han kommer nog när han blir hungrig. Peter, vi ska äta. Nej, vi har maten i jakta. Nej, vi ska äta nu. Kom. Nej. Joj, kom. Jag vill inte. Kom. Kom. Ska du vara med? Taskigt. Det vet ju hur han är. Farmerna lönar sig och nu lönar sig inte alltså. Du ska inte bry dig om det. Nej, det skulle inte jag göra. Va? Menar du allvar? För en sån struntsaks skull? Nej, vet du vad, nu tar du vid det lite för mycket. Du. Ja, just det. Vi kommer strax. Ja, vi är på väg egentligen. Ja, Peter ska bara checka färdigt och byta forta. Mm, vi säger så. Du, gaska upp dig. Hej då. Hej. Hit! Var tog han vägen? Peter! Peter! Tjena, tjena, tjena. Hur är läget? Det är bra. Har du eld? Eld? Mm. Testikor? Mm, till min sig. Jag har skäl. Vill du ha den? Ja, tack. Tack. Jag ser att det är fel någonstans. Du jobbar ju nu, va? Mm. Vad fan är det frågan om? Är det du som har tagit mina tidningar? Dina tidningar? Det är skolungarnas tidningar. De ska till... Hör du, lägg av! Det här är mina tidningar! Det är mina tidningar! De ska till pappersinsamlingen! Ingen aning, fan, där fick jag någon skata. Ta den. Lägg av nu! Det är ju mina tidningar! Nej, stoppa tillbaka den här hajaren! Stoppa tillbaka den! Knävecksbunten med kungens födelsedag, det är mina. Det är mina. Fast snack om, vad är för jävla skit? Det är mina tidningar. Sluta nu. Hela bilen är full med mina tidningar. Aj, hjärta, lägg av. Det är mina tidningar. Stoppa tillbaka alla, vad är för dum det? Bilkraschen, Aro. Bilkraschen. Det är mina tidningar. Jag ska ha min hundralapp. Kom inte på. Jag ska ha min hundralapp. Jag ska ha mina tidningar. Jag ska ha mina tidningar. Du ska väl inte på någon skolresa heller? Flytta på dig! Flytta tillbaka till lasset allihop! Det var där pigan, va?
Du? Ja, vad är det? Kommer du ihåg om vi snodde den där gamla tantens tingar eller om vi fick dem? Nej, kommer jag inte ihåg. Vad då? Bra. Då bestämmer vi att vi fick dem. Om det skulle bli en undersökning eller så. Vad funderar du på? På tanten. Såg du många tidningar hon hade? Överallt. Allting var gjort av tidningar. Ja, du. Det skulle man kunna göra många skolresor av. Mm. Men varför har hon så många tidningar? Vet du inte det? Nej. Hon är ju knäpp. Kommer du inte ihåg den där gamla lumpsamlaren med alla katterna? Jo, det är klart. Men han trodde det ju var riktiga katter. Men det var ju bara sten. Men det här är ju riktiga tidningar. Nej, vi har inte gjort läxorna. Vi har inga. Jaså, vad bra. Hörrni, ska ni inte ta in korten där borta nu? Eller har ni tröttnat på att spela? Vad betyder det där? Det är nej. Och det här är ja. J. A. Ja. Ja, det är ganska lätt. Förresten, hur går det med tidningsinsamlingen ni har i skolan? Hör du, mamma, har inte du något annat du kan göra? Jo, det har jag. Vad gör du så där för? Tror att du är döv? Man stänger ute bilbullret, men suset hör man. Tror du de döva hör suset? Nej, de kan inte höra någonting. De kan inte höra suset heller. Men Lars och Peter måste ju höra lite sus i alla fall. De har ju hörapparater. Prata nära öronen. Hör du bilbullret? Vet du vad? Man hör inte de små ljuden. Jag kan höra dig och jag kan höra bilbullret. Men jag kan inte höra fåglarna. Vissla då. Jag hör bilbuller och visselpip. Hör du inte suset? Det är klart, de har ju alltid. Hur långt man än stoppar in fingrarna? Det är nog det som skiljer dig och de döva åt. De kan inte höra suset. Jag ska fråga dem. Hur då? Ja, jag kan ju teckna. Det där är fel. Säger man. Hur tecknar man sus? Vad är det för ett nedre språk som inte har något ord för sus? Vi kan göra så här, va? Att vi träffas här, va? Du och jag. Om 33 timmar, 18 minuter och 12 sekunder. Får du nu, okej? Okay? Vissla på det bara. Du, jag ska fixa en grej i motorn. Har du lust att titta på? Ja. Här inne finns det grejer. Oj, oj, oj. Vad är fel då? Nej, det vet jag 17, men det kommer ta många timmar att fixa. Det kan jag säga på en gång. Alltså. Låter det. Thank you.
Nej, hörru Lilian, jag har fått två muttar över. Jag vet inte fan, hon ska sitta någonstans. Har hon stuckit? Ja, det är bara att plocka sig hela skiten igen då. Och du, kom hit ett tag. Du har ingenting med det här att göra, va? Nej, stick och bada med det. Och så går ni en rejäl sväng med henne, hörni. Hej då! Man ser det man ser, man vet det man vet. Men fan vet de här muttrarna ska sitta någonstans. Jag har sagt åt att jag skulle sticka. Stickli. Det här är ju helt knasigt. Det är ju snett. Jag har skruvat ihop så här motorn 13 gånger. Samma muttrar. Va? Får inte tillbaka det. Och nu åker jag. Gör det, hör du. Så? Nej. De gjorde så här. Och så här.